And second. They're disordered for two. Sådär. Det tar en jävla tid för det även. Ja men sambot håller på och bara, ah, nej men kan du hitta polaroidkameran? Jag bara okej. Okay. Ja, kan du hitta filmen också? Och jag bara okej, okay, vart kan den ligga? Ja men den ligger nog där, den ligger inte där. Så då får, säger hon nu att jag ska leta igenom hela lägenheten fattar den. Och jag har inte orken eller tålamodet för att göra det. Det är klart du ska göra det. Nja. Det är ditt ansvar. That's how it works. Tror inte direkt det, men jag ser att du är på väg där. Jag hoppas att man kan fixa här. Jag vet inte om man kanske ska vad heter det? Gå in med toboganen och ta ut material ur den. Och sen så dra ut med den, så då får vi ju dra upp. Mm. Jo, så är det. Alltså det är sämst att man inte kan sätta ut pinpoints. Det behöver vara mycket shafts alltså. För att crafta bolts. Vadå för någonting? Du behöver shafts för att crafta bolts också. Ja. Here my beautiful stays. I see him. My old buddy. Jaha. Oj. The one that came being totally destroyed. Den här har ju allting kvar egentligen, alltså den är ju inte dålig så att bara frågan hur mycket går att repair på den här jäveln nu. Nu ska vi se. Walkers, parts. Fiberwood, okej. Okay. Nej! Vi ska dra till vad heter det? Till trading stationen sen. Okej. Okay. För om du går in på mappen, worldmappen, då ser du så här trading-grejerna man kan köpa där, verkar det som. Ja, du kan se allting, du kan köpa det. Sälja och köpa det för. Ja, det är medveten om. Jag har 65 000, så att, ja, det är medveten om. Oh, vatten. Håll på du. Oh, Lumberjack modul. Oj, 10. Vad är det? Är det 10 000 eller 10 miljoner? Så om det fungerar min Walker. Ja, oh, nice. Vilken ska du ta då? Jag tar ju min stiletto. Ja, ah, så tar jag Dingy. Jag ska bara föra över lite på den istället. På den här stora lådor. Den här har väl all uppgradering också nu? Skulle jag tro. Vem? Kolla. Det borde den ha. Alla förutom en tror jag. Ja. Du kan hjälpa mig att lägga över de här lådorna istället. Jag tror jag gör så här att jag kommer ta bort de där två. Ifrån din.
de där, annars blir det så jävla trångt för att springa. Ja. Tror jag. Eller, tror, jag är rätt säker. Jaha, wow. Jag kan inte det, vi får ta det sen. För jag har packing base här. Eller kan jag plocka upp också? Eller hur gör jag det? Vadå? Jag har ju just nu packing base. Jag har ju en bas på den här basen. På ja, den här då lägger du ut den. Nej, jag kan inte lägga ut här, shit. Nej, men då men jag kanske kan göra så här också. Pack base, vänta. Nej. Jag kan trycka pack base på den här, kom! Nej. Men är du dum på riktigt eller? Kom hit med den, du jävla kioskmongo. Så. Packbase, den... Ska vi placea där. Packbase. Vilka grejer vi har kvar här, det är väl det som är frågan. Allt annat kan vi väl ha kvar, typ. De där tar ju som stor plats, det är det. Ja, ballistan skulle vara woodworking station kan du ta till din sida. Jag har en annars. Ja, men det. Ja, låt den vara kvar. Annars kan jag bara ta plocka upp den och sen... Nej, men låt den vara kvar då. Mm. Så. Ja, men vi kan dra, dra mot trade station då. Så kan jag ju köpa så vi kan få bolt i mängder. Ja, det låter skitbra. Ska vi se riktningen? Ja, det är ju dit också. Nu ska vi se, jag ska ha wood fiber. Shafts. Jag har ju ingen ballista på den här jäveln ännu, så. Nej. But I do now. Det verkar inte gå att play samtidigt som man kör, eller vad? Nej, det gick inte. Tråkigt. Jag gick inte att placea. Jag försökte placea samtidigt som jag körde, alltså som jag gick på autorun. Jaha. Men det gillade han inte riktigt. Det som är skönt nu när vi kör här, då skulle vi kunna ta liksom allting tillsammans. För det är liksom, hur mycket research har du kvar förresten att göra? Innan... Nej, alltså med fragments. Innan du är klar med alla fragments. Ja, men jag har lite ändå. Inte jättemycket, men några hundra totalt. Har jag ju. Där 35 och 50 där. Här har jag 35, 25, 20, 3, 10, 10, 25, 35. Ja, men alltså det är lite ändå. Det är det. För jag tänkte om man ska typ om vi ska typ fokusera på att du blir klar med alla grejer och sen så fokuserar på att jag blir klar med alla grejer. Så grejen, jag vill inte ha den andra skiten. Typ. Nej. Men det kan vara bra att ha allting. Ja, det kanske. För det, vi kommer ju inte få tablets än på ett tag. Nej, det är ju sant. För då måste vi vara allihopa. Känner jag. Mm. Fan, det fanns ju inte mycket att köpa här, nej. Det var inte alls mycket. Nej. Nej.
Jag tyckte jag var väldigt snålt här. Jag gör så här då. Jag köpte all bone fragment som gick jag på. Mm. Det fanns ingenting här typ. Så var någonting av behov. Köpt all det där skiten också. Jag köper allt det också, så ingenting annat jag vill ha, så att... Nej. Var du som backade tillbaka minst det lätt då? Nej. What, jag körde den ända in mot väggen, men det är inte mot väggen längre. Åh, oh, vad tung jag var. Ja, men vi måste i alla fall dra och fixa så vi får käft. Ja. Så vi kan ju bara åka upp och fara med djur så vi får hide och allting. Ja, det kan vi göra. Jag sticker ner rakt här då. Nej, det tänkte inte jag göra, för jag tänkte gå upp i mitten. För då får vi ha djur och allting samtidigt ju. Ja, just det. För chefs får du ju om du formar wood och... Wood och fiber, va? Ja. Kommer den här katten få aggro på min ö? Vad fan tar du vägen? Borta! Ja. De stod där på kanten för mig. Thank you.
Hur mycket bone fragments var det att köpa förresten? 140 typ. Det var inte så jättedåligt. Vad sa du? Det var inte så jättedåligt. 130 inköpte jag. Och det var det som fanns. Men det var rätt dyra så att... De kostade typ så här 150 styck liksom. Hur mycket hide har du? Jag har typ 100 bara. Jo, men som du har fått nu. Jag har 13. Jag har fått 19. Men jag har huggit också lite trä. Ja, jag har redan satt igång min shaft crafting. Jo, men jag tänkte du hade väl inte... Du har väl inte så här super mycket trä? Ja, farmer typ 200. Det är vad jag har nu. Bara. Nej, käften på det. Wow. Gillar du inte mitt sjungande eller? Nej. Sucks to be you. Jag känner mig så elak, vi bara går runt och mördar små saker liksom.
Så jag mördar buskar. Få fiber. Jag har snart farm upp en hel sickle. Nice. Men använder du sickle för det? Ja. Mm. Fan, mycket kostar sickle nu. Bone split behöver jag. Det har jag, det köpte jag ju sett. Mm. Orkar du göra den till mig? Nej, men du kan få göra den själv. Oj, all wood var ens slut. Det finns vatten också om du behöver. Nej, jag har faktiskt rätt så mycket vatten. Mm. Ja, bra. Wood för ett trä.
Jaha, ska man ha Rupa Wines också? Koken. Ah, just det. Får vi crafta en till sickel sen då? Hade vi någon camp här någonstans som man kan farma med sånt skit? Ja, längre in där.
använder man sickel så får man rätt mycket sutt. Man ska ha 5 stycken, för fan det är rätt mycket också. Stone fever som efter. Det känns som att man ska kunna crafta Ripple Wines. Jag har lite intur dock, i så fall. Ett större camp som spanar, det här kommer att gå, det kommer att ta tid. Då är ett stort camp, där finns det fler camp. Där finns ett litet i alla fall. Hade jag haft en bra cykel så. Fyra Rup och Sentinel, så jag dödade 2 av dem.
Oh jävlar, jag trodde det var någon som kom på mig. Hit. Fan, har jag Earthwax? Varför hugg lite sten? Roligt! Ja, jag hade Earthwax där. Lucky me. Säkert det du snodde från mig. Nej, det var de jag döder som jag fick 10 av, vet jag. Men det här med wooden, det drar så jävla med wood alltså. Och craft de här shaftsen alltså. Oj! Jag fick en desert mule från den här shamanen. Va? Mule? Ja. Vad är det för något? Drickan. Som du ville att jag skulle crafta till dig förut. Det är inte säkert att du får det varje gång. Nej, men jag fick det från honom den här gången. Jaha, du menar att du fick? Jaha, ja. Mm. Går du för min döende vän? Ja, om jag slutar tappa mina frames så borde det gå bra.
Jag drar ner mot där vi har tornet. Mm. Där finns det två stora camps i alla fall. Så att... Yes. Om du då vill hänga med, tänker jag. Ja, det kan jag väl göra. De spanar rätt fort också den här, tycker jag. Faktiskt få räcka av min stream för tillfället.